Just nu pågår 2000 åskoväder runt om i världen. Ett mäktigt naturfenomen som kan vara vackert att se på, men helst på ett behörigt avstånd. Blixtarna besitter oerhört starka krafter och slår ner 100 000 gånger om året i Sverige. Ungefär en svensk om året dör efter ett blixtnedslag. En som klarade sig efter att blixten slog ner är Frida Sörman. I det inslaget ska vi också försöka reda ut om de en aning mytomspunna klotblixtarna egentligen existerar. Men först lite mer om vad åska egentligen är. Man säger åskan går, men åskan, det är ju ljudet av blixturladdningen. Så åskan är det du hör, blixten är själva fenomenet. Ofta så pratar man ju om regn och åska, men egentligen ska man säga regn och blixt. Och blixterna kan gå, de kan gå dels från månbasen och ner i marken, det är som man oftast tänker det. Men det kan även gå från marken och upp i molnet. Och det kan gå från molntoppen ner i marken. Och det kan gå inne i molnet. Och de allra kraftigaste, det är de som kommer från toppen och ner i marken. Eller från marken upp i toppen på molnet. Och det hänger samman med att när det väl blir en blixt från toppen av molnet och ner i marken. Alltså för att det måste bygga upp ett sånt enormt elektriskt fält innan det kan hoppa en blixt den långa sträckan. Så därför blir de blixten också kraftigast i sammanhanget. Jag gifte sig som sagt aldrig och Therese. Jag hoppas att... Ja, en som har träffats av blixten är 25-åriga Frida Sörman. Förra året var hon och kampade på Öland med sin familj. Hon hade precis varit och filmat åskan och skulle gå in i husvagnen igen. Hon höll i en list och blev då träffad av en blixt som troligen kom genom marken. Jag kände det var mest att jag blev livrädd precis när det skedde. Om man säger så följde jag ju bakåt. Jag tappade ju videokamera och jag flög med mot pappas håll så han fick ju ta emot mig där. Frida fördes till sjukhus, men hon hade ordentlig tur och klarade sig utan skador. Hon började bara stanna på sjukhuset i en dag för observation. Hur skyddar man sig bäst? Sitta i en bil är ganska bra. Och det ska vara en bil som har tak. Och det ska inte vara en cabriolet med tygtak eller något sånt där. Det ska vara plåt. Men det är faktiskt riktigt. Det ska vara en plåttak då. För då bildar plåten i sig bildar något som kallas för en Faradays bur. Så om blixten slår ner i bilen så leds alla elektroner på utsidan av. För de repellerar. De stöter ifrån varandra elektronerna. Och den längsta vägen de kan ta det är på utsidan av det här metallhöljet. Så att du kan liksom sitta inne i en sån här Faradays bur eller bur då. Om det är sen ett flygplan eller en bil. Bara det är metall runt om. Så går alla elektronerna på utsidan och sen så vidare ner i marken. Det blir även en potentialskillnad, en elektrisk potentialskillnad blir det även i marken. Så det finns exempel på kor som har avlidit. Om det regnar ställer de sig under ett stort träd och så slår blixten ner i trädet och så blir det en potentialskillnad i marken. Och där står korna med klövarna ordentligt nere i den blöta marken och så får de den här potentialskillnaden igenom kroppen. Just eftersom de står med ett visst avstånd mellan fötterna. Så avlider de. Och det är faktiskt, det låter som en tokig idé, men man ska inte stå för brett med benen helt enkelt så att man får potentialskillnaden. Även om man inte får den rakt genom kroppen så kan man alltså få den i kroppen via fötterna. Och så var det här med klotblixtarna. De är lysande, ofta orangea klot som ibland har setts i samband med åska. Klotet syns i några sekunder, följer luftströmmarna och sen försvinner det igen. När det gäller klotblixtar så vet man inte. Det är lite kontroversiellt och det är oftast betraktat som att något liksom sägen bara folk har sagt att det där finns liksom inte på riktigt för att man inte har funnit någon direkt fysikalisk förklaring till varför det skulle förekomma klotblixtar och de har inte varit tillräckligt vanliga för att vetenskapen har kunnat studera dem. Men nu har man kunnat rekonstruera klotblixtar eller någonting som skulle kunna vara samma fenomen som klotblixtar som folk rapporterar om ute i naturen. Så att man har liksom avskrivit det där som bara sägner eller historier utan klotblixtar finns men man är fortfarande inte helt säker på hur man ska förklara dess uppkomst och hur länge och varför de finns och så vidare. Men man pratar om joniserad luft och joniserad damm i luften då. Och livslängden på dem är inte särskilt lång utan den finns en kort stund och sen så försvinner den. Man ser liksom att det lyser upp under några sekunder och sen försvinner det. Ja, jag önskar jag kunde beskriva precis vad det var för någonting. Då. Men det är svårt att mäta på de här såklart. Va? Det är punktformiga föremål som är under väldigt kort tid under extremt väder. Det är inte så att man springer dit med sin mätapparat och kollar precis vad det är. Utan man får förlita sig på sådana här observationer och sen så man kan återskapa något liknande i laboratoriemiljö. Då.
Men det har man lyckats göra, någonting som liknar klotblixten. Det for ner som en... Det såg ut som någonting som föll hårt ner. Ja. Precis efter en blixtutlandning. Är det en klotblixt? Om det finns klotblixtar så skulle jag säga att det där var en klotblixt.